Hej och välkomna till den här Scratch-introduktionen. Den här gången tänkte jag att vi skulle ge oss på att berätta en historia med hjälp av Scratch. Så låt oss sätta igång. Istället för katten så tänkte jag att vi skulle använda oss av några andra figurer. Så jag tar bort den med ta bort-verktyget och lägger till några nya sprites med hjälp av lägga till sprite-verktyget. Och jag skulle gärna vilja ha några människor och jag skulle vilja att det var trollkarlar. Så jag tänker lägga till den här Wizard Boy här. Och sen skulle jag även då vilja ha en till. Och då kanske vi kan ta in till exempel Wizard Girl. Och nu så vill jag att de ska titta på varandra. Så jag kommer faktiskt gå över till klädslar här för Wizard Girl. Och vrida på henne med på det här verktyget. Så där, så att de tittar på varandra. Och nu skulle jag vilja att Wizard Girl börjar prata med Wizard Boy här. Så då går man till utseende. Och här finns det ett litet block som heter Säg. Och då vill jag att Wizard Girl ska säga hej i 2 sekunder. Och det vill jag ska hända när man trycker på den gröna flaggen. Så det är inne sånt från händelser. Så nu när jag trycker på den gröna flaggen så kommer hon säga hej. Och då vill jag att Wizard Boy ska svara. Och för att det ska ske så kommer jag använda mig något under kontroll här. Ett block som heter, nej, under händelser är det, ursäkta mig. Här finns det ett block som heter skicka. Och då vill jag skicka ett meddelande. Och då kan jag trycka här och välja ett nytt meddelande. Och då så tänker jag kalla det för tjej 1. För det är trollkars tjejen. Och när jag går över till Wizard Boy här så går jag också in på händelser. Och så väljer jag när jag tar emot tjej 1. Då går jag in till utseende igen och sen så säger Wizard Boy hejsan, hur mår du? I 2 sekunder och skickar ett till meddelande, nämligen kille 1. Och då kan jag gå tillbaka till Wizard Girl. Och ta emot det meddelandet, kille 1 här, med till när jag tar emot. Och den här gången kommer jag gå tillbaka till utseende och svara. Bra! Ska vi dra till månen? Frågetecken. Och skicka ett till meddelande från händelser och skicka. Och den här gången blir det tjej 2. Och när vi då går tillbaka till Wizard Boy så kommer vi återigen gå till händelse och när jag tar emot och den här gången tjej 2 så kan vi gå till utseende här och den här gången kommer han tänka i 2 sekunder. Cool. Och sen så vill jag skicka ett meddelande till så jag går tillbaka till händelser. Och går till skicka igen och gör ett nytt meddelande som heter gå till månen. Så där. Och nu så skulle jag vilja att bakgrundsscenen bytte så att de kommer till månen. Så nu kommer jag gå in i scenen och gå till bakgrunder. Och jag kommer vilja ha en miljö där de pratar. Så den kommer jag lägga in nu och då tror jag det skulle vara coolt att ha den här trädgården till exempel. Och sen så vill jag ha en bild där på månen. Så då lägger jag till en till. Och så går jag till rymden. Och väljer den här månbilden här. Så där. Och sen så behöver jag inte det här vita längre. Så det tar jag bort. Okej. Ska vi testa. Och då så vill jag då gå till skriptet för den här platsen. Och här vill jag ta emot. Gå till månen. Och gå in på utseende för scenen och välja att jag ska byta bakgrund till Moon. Då kan vi testa hur det ser ut. Hej. Hejsan, hur mår du? Bra. Ska vi dra till månen? Cool. Och nu bytte den ju inte till månbakgrunden. Och det berodde ju på att den inte började på gräsmattan. Jag vill ju att det ska se ut så här i början. Så för att fixa det så kan jag gå till skript igen för bakgrunden och gå in på händelser
och ta in när den gröna flaggan trycks på. Och sen kan jag gå till utseende och byta bakgrunden till Garden Rock. Och nu kan vi se att det är trädgården där i början. Och de pratar lite grann. Och sen så sticker de till månen. Så kan man berätta en historia i Scratch.